Hej! I år hålls Ekumenia kyrkans fjärde kyrkokonferens och den här gången i Göteborg 14-16 maj. Och jag hoppas verkligen att du känner att du ska vara där, för det tycker jag. För där kommer det hända mycket viktigt. Vi kommer ta beslut tillsammans, men vi kommer också fira gudstjänst och du är välkommen till alltsammans. Och du som vill anmäla dig som ombud för din församling, du anmäler dig på den här adressen. Temat för årets kyrkokonferens är Förvandla världen, som är både en uppmaning till dig och mig och oss alla, men också en bön till Gud själv. Och vi får tillsammans vara med och förvandla genom att komma till kyrkokonferens och besluta tillsammans och dra upp riktlinjer för vart vi är på väg och vad vi vill och vad vi längtar efter. Men kyrkokonferens är ju också mer än förhandlingar, det är ju också att få fira gudstjänst tillsammans inför Guds ansikte i svenska mässan. Och det är ju också alla de där seminarierna som man kan välja på som är allihopa riktigt, riktigt bra. Och dessutom så kan du på kvällen välja att gå till någon av församlingarna i Göteborgsregionen på ett sent kvällsarrangemang som också det är riktigt, riktigt bra. Så missa inte detta. Välkommen till Göteborg!